Därför firade inte Marco och Irma vinsten på Kristallen 2023. Marco och hans mamma Irma har gjort succé i den svenska TV-rutan. Nu berättar du om varför de inte firade efter vinsten i Kristallen 2023. Vi kommer att åka hem, säger Marco till Hänt. Marco Markoolio Lehtosalo, 48, och hans mamma Irma Lehtosalo, 67, gjorde succé under våren med sin serie Marco och Irma. Där vi fick följa duon när de skulle bygga ett nytt hus till Irma. Förutom alla de upp- och nedgångar som finns när man renoverar ett hus fick vi även se mer av mor och sons relation i programmet. Irma Lehtosals avslöjande om nya säsongen av Marco och Irma. Efter succén med säsong 1 avslöjades om att det blev en säsong 2 av programmet. Ett program som i dagsläget spelas in. Något som Marco berättar om när Hänt möter honom och hans mamma på röda mattan inför Kristallen 2023. Vi har 4 veckor kvar, så vi ska upp till Norrland och göra en sak imorgon. Vi ska vara där i några dagar, säger han. Varpå Irma fyller i mer vad de ska göra. Marco försöker jaga fåglar, men han lyckas aldrig. Jag skriker jättemycket, säger Irma. Det verkar vara något som Irma inte får avslöja. Något som Marco Dirket svarar på. Nu berättar du saker som vi inte ska berätta, men skitsamma. Det blir jättebra, säger han till Hänt. Det verkar inte stoppa Irma som fortsatt berättar mer vad de ska göra i Norrland. Vi ska jaga björnar, säger Irma, varpå Marco snabbt bryter in. Det ska vi absolut inte göra. Vi ska akta oss för björnar. Därför firade inte Marco och Irma segern i Kristallen 2023. Marco och Irma plockade hem statyetten för årets realityprogram under Kristallen 2023. Dock så blev det inget större firande för Marco och Irma. Vi kommer att åka hem jäkligt snabbt därifrån för att klockan 6 kommer taxin, men vi kommer att vara väldigt glada om vi vinner, sa Marco till Hänt innan de hade fått reda på att de vann sin kristall.